Nostradamus profetior för 2025, katastrofer, tredje världskriget eller en tid av förändring. Älskare av det mystiska och oförklarliga, gör er redo. Idag dyker vi in i Nostradamus profetior, den berömda astrolog och siaren från 1500-talet, vars förutsägelser fortsätter att eka genom århundradena. Vad väntar oss enligt hans mystiska skrifter år 2025? Kommer detta att vara året för de förutsagda katastroferna eller en period av djupgående förändring? Nostradamus, århundradens profet. Michel de Nostredam, bättre känd som Nostradamus, lämnade ett profetiskt arv insvept i mörka och symboliska poetiska fyrsättningar. Hans mest kända verk, Profetiorna, består av en serie förutsägelser uppdelade i 10 grupper om 100 fyrsättningar vardera. Nostradamus levde i en turbulent tid präglad av religionskrig, pest och politisk instabilitet. Det tros att hans visionära skrifter är djupt påverkade av händelserna under hans tid. Men många hävdar att de sträcker sig bortom hans era och förutsäger framtida händelser med förvånande noggrannhet. Oroväckande profetior för 2025. Analytiker och tolkare av Nostradamus pekar på flera fyrsättningar som verkar resonera med möjliga händelser år 2025. Nedan utforskar vi några av de mest oroande. Den stora himmelska elden kommer att falla över den kungliga byggnaden. Syftar denna fyrsättning på en förödande missilattack eller kanske en kosmisk händelse med katastrofala konsekvenser? I 40 år kommer regnbågen inte att visas. I 40 år kommer den att ses varje dag. Den torra jorden kommer att bli torrare och stora översvämningar kommer att inträffa när den syns. Denna profetia antyder ett scenario av extrem klimatinstabilitet. Väntar vi långvarig torka, massiva översvämningar och en ökning av naturkatastrofer år 2025? 7 månader av det stora kriget. Människor döda av ondska, möjligheten av en global konflikt är ett konstant tema i tolkningarna av Nostradamus profetior. Kan konflikten i Ukraina eskalera till ett fullskaligt krig mellan Ryssland, USA och NATO? Länderna i öst kommer att förenas mot länderna i väst. Denna vaga profetia kan hänvisa till att de ökande spänningarna i Mellanöstern och en möjlig allians mot västerländska makter. Kommer Mellanöstern år 2025 att bli skådeplats för nya konflikter och geopolitiska omvälvningar? Profetior eller tolkningar? Det är viktigt att förstå att Nostradamus profetior är skrivna i ett mycket symboliskt och metaforiskt språk. Hans ord är öppna för olika tolkningar, ofta påverkade av den historiska kontexten och läsarens tro. Vi kan stå inför ett enkelt spel av tillfälligheter där nuvarande händelser anpassar sig till vaga profetiska verser. Dessutom är det nödvändigt att betona att många tillskrivningar till Nostradamus under århundradena har visat sig vara falska eller manipulerade. Osäkerheten och flexibiliteten i hans språk underlättar omtolkningen av hans ord för att passa senaste händelser, vilket skapar en oändlig debatt om hans verkliga förmåga att förutsäga. Förutsäga framtiden eller påverka nuet. Kanske ligger den största fascinationen med Nostradamus profetior inte i deras förmåga att förutsäga specifika händelser, utan i deras potential att påverka nuet. Rädslan för katastrofer, krig eller samhällskollaps kan bli en drivkraft i de beslut och handlingar vi tar individuellt och kollektivt. Bortom profetiorna. Även om 2025 kan innehålla oroande profetior är det också sant att Nostradamus hänvisar till perioder av förnyelse och en ny era för mänskligheten. Kanske kommer de förutsagda utmaningarna för 2025 att leda oss på en väg av positiv förändring och utveckling. Tror du på Nostradamus profetior? Tror du att hans vision